Tjena, Kumla TV. Erik Planeby här, fredag eftermiddag. Mariestad borta imorgon. Står här med skyttekungen Viktor Lennartsson som förbereder sin klubba inför imorgon. Vad gör vi? Just nu så sågar vi. Ja. Ska jag fila till den snart och tejpa den. Så. Det är alltså första steget. Du sågar den. Någon mer sen? Filning ska vi få se. Vad är viktigt när man har en ny klubba? Det viktigaste är att man sköter den som att det skulle vara din egen son. Så du tejpar, först sågar du, sen filar du runt den så det blir rätt skön, sen så tejpar du. Ja, men vi återkommer om en stund så ska vi få se fortsättningen här. Del 2 i Skyttekungens klubba. Nu filar vi alltså ner knoppen här. Vad gör du, Victor? Den svarta, vad säger man, ploppen eller vad säger man? Knoppen som sitter i klubban filar jag ner nu så den blir lika, vad säger man? Lika liten som skaftet, så det inte blir någon väck här. Nej. Väldigt viktigt. Ja. Yes, knoppen filas ner. Snart steg 3, del 3. Knoppen, det är nog det viktigaste skulle jag säga. Viktor, han kör en liten annorlunda knopp här mot många andra. Vad är speciellt med din knopp? Speciellt med min knopp är nog... Den är inte så stor, men just bakdelen på vid mitt lillfinger är en liten extra, vad ska man säga, en extra punkt, kan man säga så. Ja, vi hänger kvar här, ska vi få se vad som händer här. Ja. Först delar tejpen här i mitten. Ja. Som alla ser. Jag gör så att det blir lite. Det blir lite knopp här. Så jag har någonting att hålla i. Där har vi den. Yes. Kommer lite fans i bakgrunden här, men nu ska vi se här. Här har vi det. Bara rulla ihop den här. Ja, det är bara att gå förbi och nu. Där har vi den. Lilla punkten. Som jag sätter bak på klubban här. Gör så här. Vi gör en ny, för den satt ingen bra. Det är inte bara det här. Det här tar tid. Nu gör jag den snabba varianten, men det brukar ta längre tid, kan jag säga. Så. Nu är det som en boll här som jag sätter bak på klubban. Som jag säger att man håller emellan. Så. Gör vi så. Tar vi bort resten av den, kommer ut så här. Tar vi vanlig tejp. Jag går rolla mycket där. Så. Tejpar vi vanligt. Några bitar, sen kör vi glasen. Sista biten. Brukar alltid ha dem ungefär lika. Och det är typ till det sista CC-et här. Så. Yes, då är det nästan klart. Noggrant kan jag kolla här i kameran här att ni har den här lilla knoppen här. Den har ju mellan lillfingret där. Sen är det alla ser bra. Kanon. Nästa steg, vad har vi nu? Grepptejp, röd. Alltid samma färg? Nej. Jag vill oftast ha svart, men just nu har vi ingen svart så det får bli rött. Så det får duga. Yes. Ja, grepptejp nu. Sen är det väl bladet kvar. Vi kan lika gärna hänga kvar här till... vi kan ta lite om Mariestad imorgon. Vad tror du? Gratis match och jäkla jämnt i serien. Vad tror du om matchen? Kul, men jag vet att det alltid brukar vara mycket folk i Mariestad. Kanske inte så mycket Kumla folk, men får hoppas på att det finns någon där. Visst, det kommer bli jävligt roligt. Men ja, det blir en tuff match, en rolig match. Ja. Nej, det tror jag också. Hur ska vi vinna imorgon? Vi ska vinna imorgon. Jag tycker om vi spelar som vi gjorde mot Östersund senast så har vi nog alla chanser i världen att vinna den här matchen, tror jag också. Så. Nej, men det känns bra faktiskt. Ja, det låter bra. Bladet kvar här. Spännande. Är det någonting att gå igenom eller? Nej, jag vet inte. Vi får väl se. Hur börjar det utifrån eller bakifrån? Det är alltid utifrån.
Det är också lite ovant, tror jag. Och tejpar hela bladet, va? Ja. Ja. Ja, men vi återkommer när bladet är klart, säger vi. Med en sista liten avslutning om en liten stund. Ja, sista delen här. Vad återstår? Nu är den färdigtejpad, bladet i alla fall. Så nu ska jag bara klippa. Sen ska jag dra. Men den dra bladet, eller vad säger jag, dra pucken. Den berömda pucken som är, om ni ser här, så den är nästan, den är rund pucken. Det var en vanlig puck från början, men jag har dragit så mycket med den så nu är den bara, ja, det är inte värst mycket kvar på den. Varför drar du med pucken? Jag har gjort så länge jag kan minnas. Först och främst tycker jag nog att tejpen håller bättre. Det är väl det jag gör. Ingen pappa har lärt dig? Nej, det har han verkligen inte gjort. Det är något jag kom på själv faktiskt. Så, nej, jag har alltid gjort det, vad jag minns. Sen tycker jag, jag vet inte, det har funkat bra tycker jag. Så jag har fortsatt med det. Ja, gör man 20 mål så borde det vara något som är rätt. Yes, klippningen är klar här. Nu är det pucken. Nu är det viktigaste av allting kan jag säga. Alltså jag måste ha med pucken, annars går det aldrig liksom. Så först börjar jag alltid med nedsidan av bladet här upp. Kör här lite fram och tillbaka här. Tills jag märker att den börjar ändra färg här. Sen brukar jag köra forehandsidan. Rätt så mycket jag brukar få köra tills jag får träningsvärk. Så, kör backhand. Backhand är lika noga för det skjuter jag aldrig med så. Men det... Så, kör vi ovanför. Brukar jag också göra. Här är det bara för att jag skulle hålla så att... Ja, så att jag ser det själv också att jag drar med pucken. Så det är viktigt. Och sen lite här uppe på... Så det sitter fast här bak på toppen här. Så. Nu ser han klar ut, klubban här. Vi ska se uppifrån knopp och blad inför Mariestad här imorgon. Ja. Då vill jag bara ha ett slutresultat och en målskytt. Vad blir matchen? Tim har ju varit stark nu så han kommer spika igen så han släpper nog in 1 tror jag max. Så vi vinner nog med 3-1 skulle jag tro. Och om du gör första målet, vad är det klubbans förtjänst? Ja, det beror på lite om KV passar pucken också. Men passar mig så hänger dit den. Yes, där är vi nöjda. Den perfekta skyttekungsklubban är klar. Får vi se imorgon om det blir vinst, men det tror vi. Tack för oss. Tack.